Hej, välkommen till New Summer Bros. Wii. I fall sätt så började jag på värld 2. Jag besegrade Roy Koopa i det här tornet då. Och så börjar vi helt enkelt på värld 2. Idag så ska vi fortsätta på värld 2 då. Vi ska börja med att gå in i det här livhuset här. Och som ni ser så är bilden lite dålig. Yes, here's a chance to win some one-ups. Go through the door to play. Ja. Men yeah, jag spelar in det här i efterhand. Mikrofondjuret alltså. Men yeah, one-up blast. Hop into a cannon, you only get one shot. Tilt to aim, two to fire. Okej. Men jag kan få one-ups då. Men i alla fall då. Det blev korrupt. Det blir bättre om ungefär 7 minuter. Så... Yeah, spend your star coins at Peach's Castle in World 1 to watch mini-movies. More hint movies will unlock as you continue your adventure, so stop by every once in a while. Okej, okay. Så nu drar vi till värld 2-4. Och här finns en secret exit, så är det. Och ja, som du ser så blåser det ganska mycket. Men det är inget problem, för om man duckar så klarar man sig. Men ja, ni ser att jag hackar, det kommer jag i, som jag sa, i några minuter. Men till slut så löser det sig automatiskt. Jag märkte inte ens att det hackar i början. Det är lite svårt att märka det, för det är krångligt. Så kan vi säga. Man måste typ kolla på sekunderna där man ser hur länge man har spelat in. Om de där sekunderna typ hackar lite, eller om de går lite för långsamt eller lite för snabbt, då kan det vara korrupt, och det såg inte jag då. Men som tur var så löste det sig ganska snabbt. Annars hade det varit jobbigare. Men ja, yeah, här är en starcoin. Man måste ju så här hoppa här för att de ska... Ja, för att man ska kunna gå egentligen. Men yes, där fick jag den. Trevligt. Jag kommer nog sätta in någon musik i bakgrunden, förhoppningsvis. Jag har hittat en ny låt nu som jag har börjat gilla. Jag vet inte om den är så ny för egentligen, för grejen att det är Forest Maze-musiken i Super Mario RPG. Grejen att jag har aldrig spelat med Super Mario RPG, jag har aldrig sett en let's play på det, men jag känner igen den låten av någon anledning. Det är lite konstigt. Jag vet inte var jag känner igen den från, bara det är det jag försöker tänka efter lite. Om någon vet vad den låten har varit med förutom Mario RPG, så får ni gärna skriva det, för jag förstår inte hur jag kan känna igen den. Jag antar att den är ganska känd, men alltså ändå, jag känner igen den så väl, så det är lite konstigt. Men nu försöker jag komma upp dit, lite svårt. Men till slut så kommer jag nog lösa det. Men jag skriver gärna i kommentaren om ni vet vad den låten har varit med förutom Super Mario RPG då. Jag kanske spelar den i bakgrunden just nu, hörni, jag vet inte. Vi får se. Maybe. Men yes. Nu ska vi se i alla fall. Jag tror att jag kommer klara nu. Wow, leap of faith där. Okej. Men yes, den här videon kom ut på onsdagen. Smash Bros. Ultimate kommer ut om 2 dagar för er, tror jag. Ja, om det kommer ut på onsdag så blir det ju torsdag, fredag. Ja. Så om 2 dagar kommer Smash Ultimate ut för er. För mig är det typ 5 dagar, men ja. Man börjar känna hypen alltså. Men här får vi en till Starcoin. Det är ju suveränt. Yes. Snart. Ja just det, ja. Som jag sa innan så fanns det ju en secret exit här i den här banan. Den kommer jag nog få nu, tror jag. Men först ska vi få den tredje Starcoinen, och den är här. Jag ska vänta på vinden och sen sådär. Easy peasy. Men yes, nu ska vi vänta på vägen, eller vi ska typ, ja, vi ska få secret exit nu. Och det gör man genom att vänta lite och så, ja, gör sådär. Nu kommer jag faila här en gång. Och så kommer jag nog klippa, tror jag. Vi ska se snart. Det är lite svårt, det tar några försök. För mig i alla fall. Men nu ska vi se här. Kom igen, där har vi det. Lite svårt att se hur det där kanske, men det gäller att vänta tills vinden kommer. Och så hoppa upp och skaka och så typ walljumpa mot vinden. Och då kommer man uppåt. Och så ja, kan man liksom till slut komma över. Men ja, där fick vi den hemliga vägen. Eller secret exit ändå.
Så nu är det dags för nästa bana, som är 2-5. Men först ska vi se här att ja, den hemliga vägen då, det är ju en väg till slottet. Men först ska vi ta den normala vägen, för den har vi inte satt än. Så ja, nu klipper vi lite här. Let's go. Kom igen, bra. Jag kommer fortsätta prata för sig, men, ja. Nu är jag här i alla fall. Så dör med några sådana, tog lite skada. Stabilt. Yes. Då ska vi se här. Nu borde vi vara vid slutet snart. Sådär. Fick ingen one-up där, men det gjorde inte mycket, för jag har redan fullt med liv. Ja. Jag tror att i nästa bana så kommer jag nog få ja, säga då. För då kommer riktiga jag liksom. Så är det. Men 2-5. All right. Ja, jag vill säga att det var 2-6 där borta. Det finns en secret exit i 2-6 faktiskt. Men yes, som ni ser så är det lite pokus här. Jag tror att det är Yoshi-banan här, så det är lite kul. Yes, mycket sand, mycket sånt. Wow, okej. Men ja, nu kommer jag komma tillbaka här. Så om några sekunder så kommer riktiga jag. Eller inte riktiga jag, men nutida jag. Så ja, nu kör vi. Nu ska vi se. Oh, sådär. Då får man ett item. Idag var en one-up. Helt onödig, men visst. Det är när de säger ha. Det är då när musiken säger ha. Det är då man ska äta upp dem. Det är lite coolt. Här uppe har vi en sån. Vi gör så här då. Här kommer vi ta. Oh, wow, nice. Så tar vi den. Easy peasy. Jag har lite problem med... Lite problem med den tredje starkarnen i denna banan. Oh shit. Hej då, Yoshi. Men gud, vad sorgligt. Okej. Men så är det i alla fall. Shit, vad jag suger. Jag tror jag behöver Yoshi där nere typ. Yoshi, please. Finns du här i, kanske? Nej, det gör du inte. Men det gör ingenting, den här funkar med. Så. Måste bara dra den här. Oj. Kom igen, så. Då kan vi gå ner här, nämligen. Och här nere. Inte behöver Yoshi här nere, kanske. Hoppas inte det. Fick honom. Det är inte där uppe, typ. Ja, men skit också, kan vi klara? Jag brukar ha Yoshi här, men nej, det gick. Okej. Då ska vi se upp här och så här in hit. Ja. Har vi fått den? Yoshi, nej, okej. Här kanske? Nej. Alltså, jag vill gärna ha en Yoshi. Jag tror jag behöver den, typ. För nästa startgång. Det är inte den här. En här, kanske? Nej. Det känns att det ska vara en Yoshi någonstans. Ah, där. Okej. Nu ska vi se. Jag tror att om vi äter upp den här. Så. Ah, men skit också. Jag vill gärna ha den här Yoshi. Okej då, hej då. Inte här, va? Nej. Jag tror att det är mer liksom... Ja, vi får nog vänta lite. Oops, det var inte så bra. Okej, kan du komma tillbaka, tack? Där. Nej. Jag fick inte honom. Okej, men... Det här kan bli lite svårt då. Vi kommer nog inte kunna få den tredje just nu. Ah, shit. Vi får nog bara ta det. Ja, men två starcrings i alla fall. Vi kör väl den sista. Vi får nog klippa tills jag kommer dit liksom. För jag är inte helt säker på var den är. Jag tror att den är uppe i luften någonstans. Men det löser sig nog. Men ja, nu kan vi fortsätta dit. Men det ska vi inte göra. Vi ska ju ha första starcrinen och sen ska vi gå till andra banan där. Men vi ses när jag är vid den tredje starcrinen. Okej, så jag tror att jag börjar närma mig nu. Om vi gör så, och så tar vi molnet. Jag tror att det ska vara här uppe nu. Typ... Nej, och där, okej. Nice! Men då så, då drar vi och... Wow, okej. Då drar vi och avslutar här. Sådär. Easy peasy. Jaha.
Det går ganska bra nu i värld 2 ändå. Jag menar, jag har inte förlorat ett enda liv än. Så, det är väldigt positivt. Men då drar vi till 2-6. Det ser ut att vara på en svamp. Så det lär ju vara lite svampar och sådär. Ja, det ser vi. Men jag gillar den här lite grann så här. Man står på den här ganska länge, tror jag. Och sen, Secret Existen på den här, så den är ju inte rolig. Men vi får försöka. Helt enkelt, oh shit. Sådär, första. Okej. Okay. Den här är bara aktas för lite. Så. Ha. Nice. Så tror jag det finns lite röda kongs här borta. Yes, snart kanske. Tror det? Nej, det var inte här. Okej. Okay. Här är det någonting, tror jag. Ja, kolla. Det är ett rör. Och vad finns det i röret? Jo, lite sånt här. Och det här är ett litet kul block. Om man inte har en propellhatt på sig. Eller om man propeller ser ut. Då kan man göra så här. Och så kan man flyga med den. Så det är ju bra. Men nu tar vi startkörningen så. Kolla. Hej, hej. Och så drar vi hit. För nu är vi klara här uppe. Nu kommer vi till nästa parti liksom. Åh, okej. Okay. Sådär. Checkpoint. Nu kommer vi på nästa sån här. Den där killen, han måste... Han får la dö för sig, men han måste leva sen. Vi behöver nämligen honom för att få Secret Exiten. Så det är ju suveränt. Vänta, va? Ja, just det. Starfrenen kan vi få. Det är ju Secret Exiten som är lite svår. Nu ska vi få lite röda coins. Wow. Jag får inte förlora min propellhatt nu. Det är ju en liten rolig grej. Oh shit. Ah. vi syns nu tillbaka där. Okej, tillbaka nu. Ska jag ta dem här? Sådär, nice. Okej, nu har vi propellhatten. Så vi ska nog försöka få Secret Exit. Den är här uppe nu. Vi måste bara vänta på att en till sång kommer nu faktiskt. Det får ni gärna göra snart. Den får nog komma. Ja, den får komma här liksom om den vill. Nu ska vi se, nu måste den skjuta. Ja, nu måste den inte, men du får gärna göra det. Så att den är på den här sidan, ja. Åh, nej. Ja, vi kör väl vanliga vägen nu då. Men jag måste vända göra någon gång liksom. Men yes, då... Wow, okej, då tar vi flaggstången här. Och så försöker vi igen, fast på hemliga vägen då. Ja, alltså den är lite svårare än. Jag brukar alltid problem med den, men det löser sig nog. Men ja, vi syns när jag är vid hemliga vägen, så let's go! Okej, så jag är här nu. Jag har varit här ett tag. Det var lite läskigt här innan. Jag höll på att dö. Men nu väntar vi på bollen. Nu kommer den här. Nu ska vi se. Vi måste få honom att... Och nu börjar tiden gå ut också. Nej, jag felar. Skit. Okej, nu vet jag ungefär vad röret är i alla fall. Får jag komma fram? Please. Där är han, okej. Okay. Nu ska vi se. Kom igen. Faster, please. Okej, okay, där, bra. Oh, nej. Okej. Okay. Please, kom ner lite. Inte så långt ner helst. Okay, där. Oh, den var nära, kan jag säga. Nu klarar vi bara av det här. Sådär. Den var läskig, kan jag säga. Jag hade inte så mycket tid kvar heller. 49 sekunder. Men det gick. Så yeah. Så nu kan vi gå till värld 6 kanske. Jag kommer inte riktigt ihåg. Vi testar. Så får vi se. Jag tror att det är värld 6. Eller värld... Jag tror faktiskt det. Värd 5, okej. Okay. Jaha.
Okej, okay, men vi har ju redan kommit till värld 5, så lite konstigt, men visst. I alla fall, nu ska vi göra de två sista banorna, tror jag. Ska inte börja på värld 5. Back, så. Ja. Nu ska, ja, nu måste vi gå upp här igen. Är det två banor kvar, eller är det en? Jag är inte helt säker. Vi ska se. Här kan man bli ägd om man står fel. Ja, det är bara en bana kvar. Trevligt. Nu går vi in i stjärnhuset först. Och så får vi en stjärna. Vi kanske ska använda en stjärna direkt nu. Det vore väl trevligt. Dela du gud, I hope it helps. Hello. Please, okej. Alltså de här husen är så himla onödiga typ. För jag menar, man går in, man får en stjärna, man går ut. Och nu blev jag ägd här av någonting. Men det är lugnt, för vi kan bara plocka upp alla de här... Wow, okej, tack. Alla de här blåa. Gör vi så. Yeah. Oh, där var det. Då tar vi bara tre svampar här. Tjena Toad. Give me my svamp, så att säga. Yes. Då... gör vi så här, vi tar en stjärna. Så att vi inte kan bli tagna av de här grejerna. Jag tror att det är så i alla fall. Vi kan testa kanske. Nej, jag vet inte. Det vill jag inte. Nu vi går in i, här nu i alla fall. I två slott. Som barn heter. Ja. Så nu ska vi besegra Roy då. En gång för alla. Oh yeah! Vänta, kan vi ta den här direkt? Wow. Det är inte alls så man ska göra det, men ja, så kan man kan göra så. Nu ska vi se här. Wow. Nu ska vi i alla fall bara ta rätt här nu. Jag tror att det vore rätt att ta den här i mitten här nu, så vi gör väl det. Eller? Nej, det är nog fel här förresten, men om man skulle ta Starcoinen, då skulle man göra det här. För då kommer man... Ja, då kommer man här vid Starcoinen liksom. Men det var ju fel då. Så det här är en labyrint. Lite som det var i Mario Bros 1 och 2, tror jag. Alltså, Lost Levels menar jag då. Då fanns det sån här maze typ. Så det är lite coolt att de tog tillbaka det liksom. Där var jag väldigt dum. Jag tror att det är den som är högst upp nu. Eller så minns jag helt fel, men vi testar. Jag tror att det är högst upp, sen mitten... Eller... Vänta... Vänta, längst upp, sen är den ner och sen är den mitten, tror jag. Nu måste vi gå ner här, tror jag. Ja, vi kan ta den här. Är det vanligt till den? Okej. Här måste vi vara stor i alla fall. Men det är vi ju, så... Yeah. Så där. Nu ska vi vara nere, det vet jag. Men vi kan ta den här så länge. Okej. Okay. Så. Ja. Yes. Då är vi på rätt väg nu. Sen är det nog mittenvägen till den sista då. Men det är lite svårt, för man måste typ trycka på en knapp. Ja, på den här. Och så tajma lite. Så. Eller inte tajma lite. Man måste ha lite fart. Måste in hit nu. Nice. De där coinsen som var här, de var ju block i början. När man trycker på P-switchen så byts det ju liksom. Så man började vara lite snabb för att komma hit. Men vi klarar. Ganska lätt slott. Jag menar, bara man kan ordning eller liksom så här. Vart man ska gå så är det ju ganska lätt. Här får vi nog en eldblomma. Där kanske. Ja. Men då drar vi in i dörren. Och så möter vi Roy. Roy Koopa. Okej. Så, yes. Då är det dags. Kom hit då, Roy. My man. Oj då, Kamek igen. Åh nej. Åh nej. Så, rolig fakta som ni kanske inte känner till. Kamek är inte en tjej eller kvinna. Utan Kamek är en kille liksom. Så det vet inte alla. Jag visste till exempel inte det. Men ja, det är en han. Det var jag lite förvånad över. För jag menar, det ser ut att vara en häxa liksom. Men det är väl en trollkarl då, antar jag. Boom, två slag. Easy peasy. Aj, aj. Nej, nu blir jag triggad. Alltså, nu ska han dö.
Nice. Inte riktigt vad jag ville göra, men visst. Men nu tar vi våran nyckel. Oh yeah. Mario number one, precis. Men ja, vi klarar av det. Och ja, nu har vi klarat av värld 2. 100%. Stabilt, boys. You got all the star coins in world 2. Yeah. Ja. Men i nästa avsnitt då ska vi börja på värld 3. Och som ni ser så är det lite kallare än vad det var i förra världen. Det är en snövärld här. Men jag glöm inte att gilla videon om ni tyckte videon var bra. Och glöm inte att prenumerera om ni inte gjort den. Och så ses vi i nästa avsnitt när vi ska göra värld 3. Hej då!